Hjärtligt välkomna till Edsvik konsthall och Sollentuna kommun. Det är dags att starta utställningssäsongen 2016. Och då den första utställningen som vi presenterar, som har vernissage imorgon 23 januari. Det är utställningen som har arbetsnamnet Ett hem. Där vi har bjudit in 11 konstnärer från olika platser i Sverige, olika generationer, som tolkar själva begreppet vad är ett hem. Och det kan betyda så olika för olika människor. Med allt som händer omkring oss, vi ser att mycket folk har varit tvungna att lämna sina hem. Andra, ja, improviserar sina hem under broar, var som helst. I praktiken vi känner den, ja, den benämningen, vad är ett hem, genom att vi bor i de standardhem och det finns olika sorter för olika sociala kategorier. Men de här konstnärerna har som uppgift att dokumentera eller tolka, som jag sa, begreppet vad är ett hem. Så att hjärtligt välkomna att besöka den utställningen. Och det kommer att vara, ja, igång 4 veckor.